Hej och välkomna till Houseliner Utbildningen. Idag ska vi visa hur man installerar en Relining Connection. Nu ska vi installera en Relining Connection. Detta gör vi för att skapa en säker övergång mellan relinat rör och traditionellt rör. Till det behöver vi Relining Connection, Sika 521, en kniv och en skruvdragare. Vi börjar med att öppna förpackningen och i den har vi en Relining Connection, en vanlig koppling samt en anvisning för hur man monterar dessa. Då börjar vi med att lägga en mjukfog i botten på Relining Connectionen, runt hela. Det är viktigt att vi har ett 90-gradigt avslut på röret. Trycker vi ner Relining Connectionen. Och sedan drar vi åt kopplingen bara. Och där har vi skapat en säker övergång.